Møtesdeltagere. Den 1. mai er solidaritetens dag. Og solidariteten kjenner inga grenser. Den blir nære og påtrengende i en verd der mennesker lever i förtryck och förföljelse, i svält och elände. Den angår oss alla. Charles Kauraisa minde oss om vad den kräver. I dessa dagar står 8 människor inför domstol i Sydafrika. Straffet för det brott de begått kan vara döden. Och brottet är ytterst deras hudfärg. De lagar efter vilka de döms är ett uttryck för tanken att den vita rasen eller människor som har blekare hudfärg har en överlägsenhet som tillförsäkrar dem privilegier och ger dem rätt att beröva människor elementära mänskliga rättigheter och utsätta dem för förföljelse. Det är en krass och förnedrande ideologi. Måtte det inte dröja länge innan denna ideologi har förvisats till historiens skräpkammare och till de praktiska åtgärder som den gett anledning till ska vara upphävda. Det är en blygsam och självklar förhoppning. Den är samtidigt ödesmättad och ytterligt brådskande. Det är inte att förvåna om afrikanerna i Sydafrika grips av desperationens förtvivlan. Om de känner hat mot ett samhälle från vilket de känner sig utstötta och som för dem representerar en brutal övermakt. Man fylls av beundran och respekt över tålamodet hos de ledare som i årtionden manat om återhållsamhet och som enträget vädjat om en fredlig lösning på de gradvisa reformernas väg. Men inför de vita folkgruppernas tilltagande fanatism kan tragedin snabbt bli katastrof. Hopplösheten föder desperation och desperationen manar till våld. Det blir en katastrof som sträcker sina verkningar långt utanför Sydafrikas gränser. Vi står inför risken att världen delas upp efter raslinjer och att denna skiljelinje sammanfaller med den växande klyftan mellan de rika och de fattiga nationerna i världen. I det perspektivet fördunklas framtidsvisionen om en värld i fred, av skräcken för en förödande konflikt mellan vit och färgad, mellan välnärd och intill förtvivlan fattig. Detta hot synes i dagens läge endast kunna avvärjas genom en beslutsam och gemensam aktion från det samfund av världens nationer som vill slå vakt om en internationell rättsordning och som vill värna den enskilda människans värde. Socialismens idéer om jämlikhet och gemenskap binder generationerna samman i den gemensamma strävan att förverkliga visionen om ett rättfärdigt samhälle och en värld i fred. Så förankras idén i enskilda människors strävan. John Kennedy sa strax före sin död i ett tal i murens, men också Willy Brandts Berlin: så är vi alla visionärer och drömmare. Låt det aldrig bli sagt om denna generation att vi lämnade idéer och ideal åt det förflutna. Beslutsamhet och rättlinjiga syften åt våra motståndare. Svensk arbetarrörelse ska inte svika idén, visionen. Det är vårt stora framtidslöfte på vår högtidsdag, när vi nu går vidare mot nya djärva mål.